springer uppe på A där mot A och en går till att ta sig och vi springer in på B och andra ja, fyra. Ja, då gör ni att när fan ni som springer runt. Bara rakt på B alltså. Jävlar, vad beredd på att Frallan kommer skrika lite så mycket när han spelar. Jo, men... Jag springer på led, grabbar. Hallå, var dart tillåten eller? Nej, men han inte. Jag hade dart. Jag var när jag var på stupen ner det här, glömde bort det. Det gjorde jag ju förut. Hur fan kör man 6v6 egentligen? Ja, som 5v5 plus 1. En spottar, två spottar. Åh, de kommer mot B. Jag är uppe den husen vi snackar om. Covering fire. De är uppe i baracken. Ja, i baracken. Ja, ni får ju räkna med det. Och en uppe i bron. Han knivar mig i väst. oväntat. Nej, han är baracken skadad. Skjut. Wesper kommer nog springa runt mot C, tror jag. Han är riktigt skadad i baracken. Ja, jag sköt hans renot, jag med. Uppe bro. Under bro. Det är höger var han, ja. Ja, Wesper är taggad på den där byggnaden där, eller Pipser? En kommer mot mitt lik och så. Båda sidorna bra. Skjut mot baracken. Ja, jag ska köra Terran akta bakom dig. Eller Pip, du ser Wesper va? Han går långt. Han går djupt mot C. Ökta, han är här någonstans. Men hur kan han sätta mig när han ligger ner? Det här jävla dretspelet är ju fan sämst. Ja, men sluta whina nu. Hur fan kan vi lussa mot HMC? Det är också jävligt dåligt. Ja, Wesper är nere, han är nere. Ja, Wesper. Han är nere. Då är vi på flagg då. Då går vi in på flagg. Kolla spot. Han är på andra sidan. Ända på andra sidan. Vi bror. Jag ser om jag kan springa runt. Han är död. Åh, jalla. Fortfarande en här under, bro. Ja, kappa. Lepip, se till så att ingen kommer där på den sidan. Nej, jag har sett till så att det inte kommer några här. Jag behöver hjälp i barack. Ja, jag är på andra sidan bron, grabbar. Jag går på bron. Alltså bakom en biljävel där. Två på andra sidan bron. C-sidan alltså. Bakom mig. Men de är ju... Åh, knivad! Alltså, jallad. GG, jävla låga spelare. Alltså, låter som jävla P12. Positioner, jävla fittor. Sånt där blir jag surare. En barack och nedanför barack. Bakom var den också. Ja, tre barack. Och tre pers där bakom nyss. Ja, tre barack. Jag hörde den där borta. Men vad fan! Vänta, jag kommer. En vid bilspån. Jävla... Det är otrevligt spån. Vad gör ni? Baracken fortfarande. Gå in på B då, vad fan är detta? Alla är in på B nu, så vi har den. Han gick ner. Ja, den var fin. Han ligger där. Han ska gå på den där barackjäveln. Var ligger du? Och vi är i container. Ja, barackjäveln fick mig. Tigger efter för det. Två stycken. Du flög fan bort åt helvete. Diva. Ols. Men vem fan är det som håller bakifrån? Det var sämst, det är det Frallan? Ja, det är sämst. Nej, det är inte jag. Wesper, jag är nere. Nice. Nej, då är andra. Wesper nere. Wesper nere. Vart är ditt lik, Lusse? Ta flaggan nu. Nej, de är där. Pelaren. Ja, jag såg. Han är bakom bilen där. Jag kastar ner mot bilen. Bra, Mel. Han är död. En till där, tror jag. Två är med. En död. Nice. Jag rassar. Båda döda. Jag rassar. Fortsätt. Ja, in på flagg. Hur många är döda? Tre? Jag vet inte. Jag fick ingen skåd eliminated i alla fall. Men vilka som håller C då? Jag springer bak mot C och kollar lite. Ja, jag täcker till där i fall. Ovanför oss ännu snitt. Yes. Tryck inte för långt nu. Vi drar ner bliden först. Dra ner blid först och sen... Ovanför mig. Två stycken. Ja, alla där. Tre stycken. En död. Enemy soldier. Håll kvar honom då. Så jag är bakom. Ja, de skjuter. De är två där, eller Pip? Nej, tre. En död bort bara. Bra. Tigger efter för det, eller Pip? Jag fick han som hoppar ner. Nice. Fick en. Ja, tigger efter för kvar, eller Pip? Tigger efter. En mot barack nu, grabbar. Ja, fick en med. Bra. Ja, jag flänker. Fick han med. Bra. Ja, bra. Du har inte släppt förbi någon där, va? Lepip. Vänta, jag såg någon rörelse nedanför dig. På min sida? Framför bilen. Ja, på din sida. All right.
Eller springer runt huset, runt huset. Japp. Ah, jo, se blinkar. Spana hem ifall ni dör. Spana hem om ni dör. Då tar vi jag i så fall. Nej, de är två på A, två på C, två på C. Jag är på till framme. Spana på mig då. Två på C. En är vid buskaget vi ser, tror jag. Yes. Spana med. Ja, jag spanar dig. Ja, jag vet. Ja, visst, Tiger. Jävla hobra. Ja, vi spanar och håller B. Vi spanar och håller B. Så får de ta. Vi byter bara flaggor. Hatar Tiger. Ja, han är död. Tiger nere. Väntar med en grabbar utanför här. Det kan de ha stoppat lead. Nu står den inte i flaggzonen i all. Jo, de här utsidan kanten. Bakom plåten. Jag fick de två utanför resten. Nice. De är två där på andra sidan mot C-vägen där. Tigger efter, jag tror Petter är det också. Vänta, jag går upp igen. Nej, jag såg fel. Kommer vi ha hjälp på B snart? Kommer mot B nu, var beredd på din sida där. Ja, Köjej är där. De ligger här någonstans. Mitt hus. Tre C kommer B. Ja, jag kommer hjälpa till. Ja, vänta, jag kommer bakifrån. De är två. Spanna mig då för land. Ja, jag spannar dig, jag är död, 10 sekunder kvar. Det är de, ser du någon nu? Inte jag eller? Men containern, bra, han är där. Då ligger inte det rummet bakom bilen då? Eller stod du i det rummet? Ja, jag stod där. Garaget på sådana. Två döda B. Det är en till B, Lusse. Vart är han då, tror jag? Vet inte. Nej, jag fick Petter. Här de ligger här. Jag fick en. Med tre pers. Hur går det på? Med tre pers. Lusse, vi håller på. Nej, vi måste ha också. Om tar den. En till utanför det, Snipp. En eller två. Håll i liv så spawnar på det stället. Där vi kommer, kom. Båda. Hej, Lepip! En framför mig! Vänta, jag är där snabbt. En sekund. Jag flankar, bara håll dem där. De är två nu, de ressar. Så har de jävla. De kommer runt mig nu. En till kommer. Han är runt där i mig. Ja, men det är folk close också. Ja, vet. En är riktigt nära. Två är riktigt nära. Hur fan är inne då? En uppe. Ja, då har vi fick poäng. Poäng. Uppe bro död. Ja, bra. Vänta, jag kan stanna A ifall de kommer uppifrån. Yes. Vi överallt på C, jag kan inte. Två borde stanna A och sen 4B eller 3, jag vet inte. Jag på 10B. Det räcker med någon av oss så får vi flytta över så. Ja, jag ser till om det kommer. Kanske ska ta silencer kanske. Nej, jag kör flash suppressor på. Men flash suppressor. Jag springer ner på street. Långt. Ja, jag drar in under. Jag har inga skatt. Han är jätteskadad. Nej, inte jag heller. Spana dig, Lepip. Han kommer mot dig. Snabbet, vänster om dig. Under bron, han kommer upp nu. Vänster, bakom bron. Ta med pistolen alltså. Han. En där bakom bron. Bakom container. Bakom container är död. Uppe i huset. Vilket hus? Vänster. En uppe på bron. Högersida, C-sida. Han kommer flanka till A nu då. Han kommer mot dig. Höger om dig. Bakom. Gul container. Vart jävlar? Hur många är det som inte spelar? Någonstans här kommer han. En där gul container. Ja, bra. Jag har inte sett honom. De är uppe och kollar. Nej, men han dör vid en... Vid mig här, vid huset, över mig. Snabel, sen sprang han hit. Han hoppade ner. Tigger efter bakom dig, akta bakom. Jag fick. Bra. Vad är då? De spanar C, de kommer spana deployment också några, tror jag. Ja, men jag är med då. Jag kommer hjälpa till mig. Ja, det är så. Nej, men jag är med då. En springer högt upp. Två springer. Nej, en på mitt lik, taggad. Du har han. Jag har två hos mig på oss. Ja, bra snabel, bra jobbat. Hjälp till. Kommer han in sida eller? Tryck upp höger. Jag står här vid stenarna. Jag ser det. På mitt lik. Han står och pikar där. Jag tror han får mig. Han springer bakom. Är det till alla dö? Ja, nice. Jag kommer resa. Jag fick en på min sida. Nice. Tack, det var två. Nej, jag hann inte. Jag fick en och du fick en, så det var de två. Jag får en deployment. En till, gul container C. Ja, ni alla döda på C. Ja, oh, fan, ta nice. Jag tog. 96 HP, vad fan. Jag tog han. Nice. Ja, vad fan...
depression. Det ser ut där borta, vi ser. Jag kommer mot dig, hjälp till. En vid bilen. En kommer uppifrån honom. Han spann mot mig. Jag ser han. Han är taggad också. Det är Wesper, Wesper. Två mot A. Lyssna, spanna B. En som springer ut långt. Jag spanna sniper. Jag vänder mig om och hjälper honom. Ja, jag kommer. Jag är med dig. Om han kommer vänster, tack. Jag springer vänster där och kollar. Nej, eller Pip vinklar där också. Han kommer pika höger. Jaha, jag vet inte vart. Han är på högsta. In i husen, jag har en. En vänster, close. Mitt lik Petter. Ja, in i huset. Aj, shit. B tar de också. Vi hinner spåna A en gång till, tror jag. Bli tajt. Bakom. Lusse, spring mot A, Lusse. Vi har detta, jag har snöjp. Jag spånar A. Fick ni alltså in i huset? Ja, jag fick en. Det hann inte spåna. De är flera på B. Varför prone jag för? En borta utav B. Han står uppe i det huset jag såg. Ja, han fick mig. Aj. Vi ligger inte bra. Till där nere. Ringer upp. Jag betyder på. Är han close? Eller vad? Jaha, bron är en bort. Bron. Någon kommer, de aggrar. Den här trappan är så jävla buggad alltså. Ja, men han... In i mitt rum, in i mitt rum. Två stycken uppe på bron. Fick ni tigget efter eller? Nej. Han är kvar här. In i det rummet ett tag. Jag bara väntar. Det var för mig, du ser ju trapporna buggade för det också. Ja. Tigget efter, ja, vi fick varandra. Äta, de är fler. Akta huset där, så att han pikar upp, där kommer han. Ja, bra, snyggt. Jag kan sitta där bakom och ligga med kit. Ja, men jag... Han kommer sitta i barackan och garantera. Ah shit, det kommer en tagger som kommer bakifrån. Fan. Andra sidan. Med tre stycken. Ja, där, okej. Okay. Jag flankar. Får vi be? Nej. Timmy, kommer du inte i samma grupp och spåna med om du är död? Silence gjorde ingen nytta för mig. Jag är så jävla surprised. En kom mot dig, Lisa. Nej, ringer upp. Oh, e-mail vid mitt liv. Jag fick två, nice. En springer uppe. Fler där nere. Ja, där kommer en massa. Bra, Lepip. Kom, ännu mer. En till. Jag går upp. Nej, hos mig. Ja. En till. Akta, det är två. Nej, de är inne. Han är jätteskadad. Ja, du får. Snyggt. Oh. Vilken teamwork du har, e-mail. Fy fan alltså. Fy fan. Han är taggad ovanför dig, precis ovanför dig. Aj, jag blev skjuten från. Barack. Han är vid bilen nu, mitten på B. Han står under bron. Han är jätteskadad. Spåna mig. Aj, gör inte alls nu. Två sekunder. Dör inte, Lepip. Spåna i mig snart. Det är sjukt svårt att få han. Ja, jag gick ner direkt. Håller väl i då, Frana? Lusse ligger nedanför. Lol, han sprang förbi mig. Jag fick det. Nej, jag så icke. Take me. Ringer upp på bron. Någon får ta han där uppe. Ja. Fick han. Han kom upp på bron nu. Nice. Jag fick han. Han dör. Ändå mitt. Barack fortfarande, barack. Ja, jag måste få ut den baracken där. Ja, jag hjälper Helipi. Vi går dit. Tack. Jag har inte en aning vart han är. Han är där uppe på... Barack är riktigt taggad. Riktigt jävla taggad. Gå in med flaxen. En här nere också. Två stycken här nere. Vi hjälper till med baracken. Ja. Jag är med dig. Ja, vad fan. Nej, de är vid bilen. Han har koll på oss. Hej, Lepip bakom dig, akta. Två stycken där, de håller där. Ge mig mitt liv. Ja. Men fan, kan jag inte skjuta för länge? Pala. Jag kan inte skjuta. Fick en. Nice. Fortfarande på Wesper kvar, Wesper kvar, om inte ni fick han honom. Han kom mot. Jag fick. Bra, Lepip. Jag spannar dig. Gå in på flaggan. Jag är inne. Hur har vi död? En död till vänster. Jag är också inne. Bakom bussen vänster. Han är död. Nice. Det ser ut, vi ser då. Det är klirade. Jag tror inte någon, jag kan springa tillbaka och se. Yes, jag springer tillbaka. Vänta, nej. Nej, han är, trappan, Lepip.
Vilken trappa? Baracktrappan. Två stycken, en till! Resta Lusse. Nej, Russe restar aldrig. Jag spannar se. Jag är på andra sidan. Men så blir jag restad, Nu är det jag. Oh, restar mig. Jag springer hem, se. Mitt på mig, två stycken, tre stycken. Gå upp bron höger. Ja, jag är på A ifall. Till Emil. Tre stycken. De flankar C, det är en på andra sidan. På A High Street, går mot C. Ändra uppe också. En mitt på flagg också. Ja, jag blockar. Spåna mig. Spåna mig, Emil. Spåna mig. Ja, jag blir knivad. Fitta. Det var ganska svårt. Ja, men fan vad dåligt att sikta sig. Spåna mig. Yes. En sprang vidare mot sidan. Det är en frackhåta hår och Emil, kom tillbaka till din flagga. Håller vi lite fram. Han är skadad, han som sprang. Wesper var det. Vet inte om han är bakom bilen ifall han bara pronar bakom väggen. Nej, någon inne på... Barack. Ja, såg det. Och de kollade från A. Kollade Lepip, du såg Wesper här va? Nej. Han är typ... Ja, där någonstans jag skjuter. Kolla spot. Kolla på sidan. Ja, jag har kollat spot. Jag har inte fått spot. Jag hade spotten, men han... De är här! Jag har. Fast vad fan är det? Petter, det var en till. Ju här LOL, hur fan kom han dit? Fick du Petter eller? Det var jag en fick båda två. Ja. Nej, Petter dog, tack. Vart är Wesper, hörru? Jag fick båda någonstans. Men spotta! Just det! Fan, jag såg en annan. Det var två. Jag såg inte den andra. Shit, herregud, jag spelar så dåligt. Jag kan faktiskt lägga upp det här på tuben. Wesper är du. Ja, Norman Sve mot C, på C också. Det är ju 17 000 här uppe nu. Jag spannar C. Bra. Låt dem vara på C bara, vi behöver pusha till egentligen. Norman Sve död. Ja, det var bara två. All right. Fick varandra, hej. Vad rackar ni nu i alla fall? Ha koll vänster framme. Ser du någonting? Kolla på A Street så de inte springer förbi. Ja, två stycken. En till. En dö. Bra. Nu har han. Där. Jag fick en bakom. Jag ser han. Sikta på den främre träffarnas nummer bakom. Ett skott revolver. Okej. Här är vi bussen. Bra. Ja, vi fick honom. Han är inne i garaget. Vart ligger du? Ingen aning. Han är död. Bra. Kompressor. Här långt. Bremma i höger. Nej, shit. Vänta. Resta dansen även. Jag flankar. Tack, det är en framför buss. Jag kommer mot A. Jag springer upp igen. Höger om bron. Han går i huset där. Detta huset. Vid bilen. En dör på. Fick han vid bilen, Emil? Nej, fick han i huset. Luse, tappen Luse. Tappen min A. Jag ser på flank. Han är död. Tack, nice. Det var allt. Det var tre pass. Ja, är ensam på V-kappar alltså. Någon sköt mot mig. Men e-mail, din fitta. Två skott eller något liksom. Tack. Trallan, närmast dig. Ja, två stycken ska vi pusha då. Nice. Nej, jag kan fan inte lägga upp det här på tuben, det är fan pinsamt. jag vet inte mina stats, men vad fan det värsta jag gjort. 13 eller... Alltså kolla här, tjock!